Ser ut som vanligt kan du säga, för jag ser ut på de flesta fotografier. Ja, fotografen, då får du väl skynda dig att göra vad du ska då. Och ni flickor och pojkar, ni får väl ordna er bakom mig, antar jag. Det är lite nervöst där, det kan inte hjälpas. Tycker fotografen att vi är lite... Ja, Hans. Nu är det bara du som återstår. Hans Hassel är 5 år. Han sjunger om sin lilla fiol som han gärna vill ha. Mm. En liten fiol jag ville ha, jag ville ha, jag ville ha. Då skulle jag spela så bra, så bra, så bra, så bra. Fiddelilej, fiddelilej, fiddelidde, fiddelidde, fiddelilej, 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 fiddelidde, fiddelidde, fiddelilej. Då skulle jag spela för far och mor, för far och mor, för far och mor, för stora syster och lillebror, för lille, lillebror. Fiddelilej, fiddelilej, fiddelidde, fiddelidde, fiddelilej, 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 fiddelidde, fiddelidde, fiddelidelej. Tack ska du ha, Hans. Då skulle jag spela om sol och ljus, om sol och ljus, om sol och ljus, om glädjen i alla goda hus, i alla goda hus. Fiddelidelej, fiddelidelej, fiddelidde, fiddelidde, fiddelidelej. Tack ska du ha, Hans. Du behöver inte bilda om klockan, du, det måste jag göra. Därför skyndar jag mig att säga tack för idag. Vi träffas igen nästa torsdag.